Efter att ha drivit camping i 2 års tid och spenderat vintrarna i Sverige så känner vi oss så enormt redo för nya äventyr och har alltså köpt en buss i Australien. Så vi packade ihop livet hemma i Sverige och har nu rest ner och påbörjat bygget av vårt nya hem. Som har visat sig vara lite mer jobb än vad vi räknat med. Nu är det dags att lägga golv. Vi har en liten utmaning, eller några utmaningar med att lägga det här golvet. Vi har en stor värmefläkt i mitten. Jättekonstig placering. När det är vinter där så kan det bli kallt och då kan det vara skönt med bra värme. Och sen så har vi hålen för sätena i golvet som vi måste på något sätt komma igenom. Men till hjälp har jag Amalias pappa, David Brownstall, som har lagt många golv i sitt liv. So you have a board here. How do you still gonna be able to get that out? When, yeah. Vi är inne på nattskiftet här så att det är mörkt. Men jag har ställt upp en lampa där. Och så har jag en lampa här också. Då avslutar vi den här dagen. Dave har nästan lagt klart golvet. Det är bara under soffan kvar. Det blir en helt annan känsla här inne alltså. God natt för nu, så ses vi imorgon. God morgon och välkomna till en ny video. Nej, du ska inte ha med den där. Nu gör vi om. Nu är vi om. Om. God morgon, välkomna till en ny video. God morgon och välkomna till en ny video. Okej, ja. Robin och Jaden fixar våran el i bussen idag. Medan vi då har tänkt att dra liksom åt samma håll till, det här är våran favoritstrand i södra Australien. Det är där vi spred min syster Karas aska på årsdagen av hennes bortgång för 6 år sedan. Och vi var faktiskt tillbaka där för några dagar sedan och hyllade henne genom att släppa ner lite blommor i vattnet precis där vi spred askan. Jättefint blev det, en jättefin kväll. Jag vet att det har regnat så mycket här senaste tiden, men just på årsdagen av hennes bortgång så var det helt galet fint. Världens solnedgång. Your blood is my blood. Your skin is my skin. Sister, my half, my twin. Nu ska vi åka till den stranden igen, därför att där bor Jaden, för att knyta ihop säcken, och därför att där är Robin och löser i närheten och fixar våran el. Ja, vi ska. Så viska. Oj. Jag har redan gjort det. Har du? Vad viskar du då? Jag ska inte säga. Okej, spännande. Sort of just take it a bit easy. Then when there's no cars behind, I'll give it a bit just to like clear it out. You know what I mean? Oh, then burn it a little bit. Yeah.
Okay? Yeah. The driver's side door, I will show you something. Okay, this is very tricky. Pappas bil är så här lite... Det är fint med dig pappa, att du känner att man använder saker tills det går helt sönder. Oh, fuck yeah. Oh, no, let's say fuck you. All the other doors lock with the key, except the driver's side and this one, okay? You have to put it in there like that and just lift it up. And then it's locked. And then you can't open it until you're inside from the other side, okay? I love this. It's always the second time. Yeah, second time, yeah. Come here. Okay, have a nice day. Can you Bye. Bye. Riktigt. Så kanske. Ja då. God morgon hörni, ännu en dag i ett soligt Australien. Jag befinner mig nu hemma hos Jaden som är Amalias kusin. Hej Jaden. Hej. Han är elektriker och han hjälper oss med elen här inne. Han har själv en sån här adventure pickup där han har dragit mycket 12 volt och sådär. Och han är lite av en nörd skulle jag säga. Vilket är jävligt skönt för då blir det ordentligt gjort. Så han ska då fixa allt sånt här. Sätta in nya uttag, nya kablar. Så vi kommer framåt. Just outside on the table is those. Okej, nu kör vi in kyl. Ooh, lights! Oh my god! This is rostfritt. Can you say that in Swedish? Rostfritt. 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 It's like stainless. Oh, stainless. Yeah. These ones that freezer. Oj, vilken dag. Vad kul vi har haft, eller hur? Nu ska vi åka till där... Till Jaden, till min kusin, där Robin är med bussen. Jag frågade förut, smsade och frågade hur det gick. Då ska jag göra långsamt men bra, så vi får se. Klockan är nu... Vad är klockan? Är det någon som har koll på det? Oj! Vadå? Vadå? Vad är klockan? 10:06. Ska vi sova? Nu kan vi stå åt fel håll. Okej, det här blir lite kul också därför att igår kväll, eller de började på dagen, men igår kväll gjorde pappa och Robin klart vårt golv där inne. Inte klart, men liksom i gången. Så att nu ska jag faktiskt se vårt golv för första gången. Hallå där, här sitter jag under sängen. Ja, hur går det? Ja, men det går bra. Det går framåt i alla fall. Oj! Wow! Alltså det är ju typ exakt samma golv som vi har. Wow. Ja. Nu är jag äntligen hemma från Jaden. Klockan är typ 11 på kvällen. Och vi lyckades till slut få allting att fungera. Vi har satt in batterier. Vi har satt in en inverter som gör om 12 volt till 230 volt. Och vi satt in ett nytt uttag utifrån
som man kan plugga in så det laddar. Vi har dragit helt nya kablar. Vi har kopplat in en DC-DC-laddare, vilket innebär att när vi kör så laddas våra bodisbatterier. Och i den maskinen så är det också en MPPT som tar emot solpanelerna som laddar batterierna. När våra bodisbatterier är fulladdade så laddas även bilbatteriet av solpanelerna. Vi har också satt in ett kylskåp. Så nu kan vi förvara mat här inne. Vi kan inte laga maten, men vi kan förvara mat. Och så har vi även kopplat in alla lampor som var här från början och alla 12 volts uttag som finns lite här och var. En fläkt. Och sen även takfläkten då som vi satt in. Ja, that's it. Det låter inte som att det är så mycket, men det är ett jäkla jobb alltså. Man ska ha rätt storlekar på kablar till vissa saker och de ska kopplas hejvilt. Så här ser det alltså ut när allting är färdigkopplat. Jag känner till ett jättefint litet café i Victor. Vi åker dit då. Ja. Let's. Nu håller vi på att lämna huset som vi har bott i 2 veckor. Och jag skulle inte vilja säga att vi är klara. Nej. Dessvärre. Har börjat. Det vet du, det gör mig inget att bo här inne när det ser ut så här. Men det känns tråkigt. Jag vill inte ha min första natt här inne i det här. Jag skulle vilja ha första natten, du vet, när det bara kändes skitmysigt. Ja. Det är det som känns tråkigt. Vi kommer att åka imorgon till min faster och bo där i några nätter. Och göra klart. Några nätter, någon vecka kanske. Nu ska vi åka och bara köpa frukost. Ja, det går ut. Nu blir det så imma på igen. Lajtar du på rinner nu på det sådär? Ja, vad du koppar när du äter. Jag hatar det när du koppar när du äter ägg. Nu har vi liksom bara bygg kvar egentligen. Det känns ju lite mer... Det är enkelt, det går snabbare. Ja. Eller? Jag vågar inte säga det, men... Nu har vi anlänt på Hindmarsh Island, vilket är en liten ö bara utanför jag vet inte vad. Där min pappa äger en båt. Vi ska gå ner och kolla på den. Det är tydligen en gammal liksom, trämodul. Jag tänkte att vi sover här i natt vid hans båt så att han har någonstans att sova också. Maja sover i den lilla liksom mindre versionen av Toyota buss som vi har köpt till henne. Maja jobbar ju med oss och vi tänker att hon ska få lite privacy. Ja, så det här är liksom vad vi har att jobba med. Här ska vi sova i natt. Och imorgon så ska vi checka in hos min faster och bygga vidare. Och som du sa precis, det är ju bara bygg kvar nu i princip. Och måla och göra det nice. Det är det roligaste tycker jag. Hittills har det varit väldigt mycket du som har jobbat här inne med elen och liksom konstruktion. Nu är det roliga kvar.
Jag tycker fortfarande det känns lite tråkigt att ha en första natt som inte känns svinmysig. Ja, vi behöver inte Det här komma är ihåg en det här. första natt. Så nu ska vi försöka bädda lite. För det är så dags. Det är så tråkigt för att det är världens finaste solnedgångar här. Runt 8:30. Så man vill ju gärna sådär förflytta sovtiden. Att de kanske somnar vid 8, vaknar vid 8. Och man behöver sova 12 timmar. Men det går inte. Det spelar ingen roll hur sent de går och lägger sig. Så vaknar de ändå bajstidigt. Så att det går inte. Vi måste natta vid den här tiden. Vid 7. Jag vet ingen annan 10-åring som går och lägger sig 7. Okej, låt oss försöka göra lite mysigt här. Alltså det är så här med fjädrar och sånt skit i. Nej. En hemsk. Oj. Vi har fått låna sängkläder av min faster. Trycket liksom lyser så att taket får en annan färg. Hur ska vi ligga? Sova. Sova ska vi göra. Så. Ja, nej men det känns mysigt. Jag tycker det. Det är bara att du vet, jag tycker det känns mysigt. Det är bara att det hade varit mysigare om det var klar. Jo. Att göra första natten när den är klar. Nej. Ska vi se hur vi får barnen från lekplatsen bara nu. Sixten och Hedda! Kommer ni? Vi ska läsa boken. Ja, det ska vi göra. Det här är till er, mamma och pappa. Där. Ja. Det är till er. Ni har spelat in alltså? Okej, vi kollar. Oj, nu kommer det också. Älskar. Det vi ska hitta är 3 guldstjärnor. Ja. Den är. Always on a high, you were always on my mind, dear Wichita. The days we would talk, swear I'd never grow old here in Wichita. We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights. Gud vad fint. Jag somnade när vi sövde barnen. Så det här är alltså Daves båt som han har. Det är första gången jag ser den. Tänkte gå på och kolla hur den ser ut. Det är alltså en vattenhäxa. Water Wish. Vi går in och kollar. Men jävlar vad fint. Wow. Här är alltså kaptensrodret. Eller loder, som vi ska säga. Wow. Och vet ni vad det är för motor? Det är en Volvo Penta. Represent. Yeah. Är det middag? Tanken var att han skulle bo på den här båten, men så skaffade han en hund som inte gillar att vara på båtar. Så det blev inte så. Så jag får väl bo här. Nu går vi tillbaka till Amalia. Skitbra.
Oj, oj, oj. Men vart är släpet då? Jag känner... Det mesta har försvunnit. Jag känner inte igen. Hur sov du då, Sixten? God morgon och välkommen till en ny video, skulle jag hålla på att säga. Jag är så trött. Välkomna till en ny dag snarare. Vi har ju alltså haft vår första natt i vår nya buss. Det var så mysigt. Jag trodde inte att det skulle vara så här mysigt. Nej men så här, jag har haft känslan av att så här... Och det är lite tråkigt att spendera natten i det nu. Man vill ju gärna så här ha premiärnatten när det känns lite mer färdigt och så svinmysigt. Och den känslan hade jag definitivt inte. Men det blev så mycket bättre än vad jag förväntade mig. Att det var så mysigt. Jag sover så bra i bussar. Jag tror det är lite den här grejen att man är lite så omhållen på något vis. Ni vet som att bebisar sover i sån här babynest. Med en sån grej runt så här. Lite så känner jag, tror jag, att det är i en buss. Att man bara, det är så komprimerat och lite så tryggt. Det är ändå märkligt för att jag får ofta frågan så här: känner ni er inte rädda? Men jag känner mig så trygg när jag sover i bilar. Jag blir så lättad. Typ. Men alltså madrassen är så obekväm så att det är helt sjukt. Det måste vi göra någonting åt. De andra är att fixa lite frukost. Det finns ett så lite servicehus här. Gå på toan och sådana grejer. Och sen ska vi dra vidare och bara uträtta lite ärenden. Och sen åka till min faster. Där vi alltså ska bo. Tills bussen är klar. Alltså energin känner jag just nu är inte på topp. Det har varit mycket. Men samtidigt som det är, som allt känns ganska mycket, så känner jag mig så glad. Typ. Jag är så glad att vara här. Jag är så glad att, nej men att bussen är så bra. Jag känner mig grundglad liksom. Okej, nu ska jag gå ut och kolla vart de andra är. Jag behöver också kissa. Alltså idag är det, kan det vara 40 grader? Det känns som 40 grader idag. Det är så varmt, vilket är lite ovant för vi har haft ganska regnigt och dåligt väder. Dåligt har vi inte haft, men så här, inte liksom Australien värme hittills. Vi har uträttat lite ärenden men vi kan inte hålla oss längre. Vi behöver hoppa i havet nu. Hej! Hallå! Vi är framme hos min faster. Här blåser det mycket. De bor precis vid Murray River som flyter genom södra Australien. De har en jättealtan som blickar ut över vattnet och de har suttit där och väntat på oss superlänge tydligen. Det hade vi ingen aning om. Så att nu ska vi gå upp och bara mysa en stund innan vi går och lägger oss för att vi är supertrötta. Det är så här, har genomsyrat den här videon hur trötta vi är. Hej.
kameran lite så man ser oss lite bättre. Ändå. Kanske kan sätta mobilen bara lite så här. Oj! Teater. Vänta. Vi har haft en så mysig kväll. Och nu ska vi gå och lägga oss i vår knarriga säng. Vet du vad jag är så glad över? Nej. Jag är så glad över att det var så pass mysigt att sova i bussen. Trots att den inte är klar. Jag vaknade och hade så här pirr. Det var en jättehärlig känsla. Var det. Men vi måste fixa sängen. Vi hade tänkt att vi skulle avsluta den här videon här. Och vi har inte kommit så långt som jag trodde. Alltså förra videon så sa vi så här. Nu börjar det liksom det roliga och det som syns. Vi hade ju inte gjort elen. Och det hade jag helt glömt att vi skulle göra. Nästa vecka ska vi måla. Då blir det kul. Då blir det kul. Alltså det är ju så mycket som händer. Men man ser inte the progress så att säga. Men jäklar ändå. Jag tycker ändå trots allt att vi jobbar på i bra takt. Ja. Och jag känner att det rullar in så mycket frågor som jag inte hinner svara på. Och tänkte att det skulle kunna vara lite roligt att slänga in en liten extra video som är bara så här. Ställ era frågor så svarar vi på dem i en video. En liten Q&A. A classical Q&A. Vart ställer man frågan då? In the comment section Okej. of this video. Nej, för det skulle kännas lite fint att bara så här catch up så att säga. Hur tänker vi kring saker och ting? Jag kommer ihåg senast vad jag kommer ihåg. Vi hade en Q&A. Det var när vi byggde våran första, alltså Folkan. Är det sant? Oj, vad sjukt. Så skriv gärna en kommentar om ni vill att vi ska ta upp något särskilt i det lilla extra inslaget så att säga. Tack snälla för att ni har hängt med den här videon. Tack snälla för att ni har hängt med den här Nästa videon. vecka blir det kul. Va? Då ska vi måla. Då händer det saker. Då händer det grejer. Alltså, får du inte lova grejer. Puss och kram hörni. From the other side of the world. See you next week. See you next week. Bye. Hejdå.